Let's try this thing. Hello! Okej, så vi pratar svenska, jag är så van vid det. Hur ska man sitta då? Hej allihopa! Och välkommen till min nya YouTube-kanal. Som är min andra YouTube-kanal. Jag har ju haft en annan, som en del av er kanske vet om. Ganska länge, i 5 år snart. Där jag lägger upp mycket av min musik. Och så, eftersom jag skriver egna låtar. Och så vidare. Men det här är då alltså en ny, som är, den här YouTube-kanalen kommer fungera lite som ett komplement, eller vad man ska säga, till min blogg som jag har. Som jag kommer skriva här någonstans i bild. Och där kan ni gå in och kika om ni vill veta lite mer detaljer. Men det allt det här handlar om då är ju att jag ska flytta till USA i augusti. Och vara där i 4 månader. Och då kände jag att jag, förutom min blogg då med bilder och text, vill kunna lägga upp lite videos från USA och visa upp lite mer vad jag har för mig och omgivningar och matcher och konserter och jag vet inte vad, lite av varje, och kunna visa en lite bredare bild av hur det ser ut och hur det är och så. Man får ju en bättre uppfattning av videos, helt enkelt. Så det är vad den här tanken med den här YouTube-kanalen är då. Och det kanske märks, men jag är väldigt ovan vid att prata svenska inför kameran. Jag är van att prata inför kameran då med min andra YouTube-kanal som jag haft så länge. Men jag har alltid haft den kanalen helt på engelska. Det här är väldigt nytt för mig. Och därför slänger jag till någon konstig dialekt här, märker jag. Jag vet inte hur jag pratar just nu. Jag är i alla fall från Karlskrona i Blekinge. Hur som helst så hoppas jag att ni vill följa med mig på den här YouTube-kanalen och även på min blogg där ni kan läsa lite mer på mitt äventyr i Amerikat i höst. Och jag tycker att det ska bli jättekul att få visa upp så mycket som möjligt av min drömstad i världen, Nashville, Tennessee. Så det tycker jag ska bli jätteroligt. Och därför känner jag att jag ville kunna visa upp lite mer via en YouTube-kanal, helt enkelt. Och ni får jättegärna också gå in och prenumerera på min andra YouTube-kanal, så skulle jag bli jätteglad. Där ni kan höra min musik och sådär. Och prenumerera gärna på den också och följ mig på min blogg om ni är intresserade av att se vad jag har för mig i höst i USA. Ja, det var det jag ville säga. Med din lilla välkomstvideo. Säg hej och välkomna till min nya kanal och jag hoppas att ni kommer att trivas. Och jag hoppas att ni får en fantastisk sommar och så hörs vi mer i augusti och framöver. Så ha det jättebra, så ses vi. Hej! Tjolopp tjolaj! Tja! Can I speak English for a moment? See y'all very soon. Nashville, Tennessee. Nashville, Tennessee. Oh yeah, I'm Nashville, Tennessee. How is it even possible that I feel more normal speaking English in front of a camera than Swedish? How does that make sense? It doesn't. It does not. Here's my turtle.